här i bladet att det är 2-3. Betala för 2. Jag är ledsen. Det var vecka 43, alltså förra veckan. Vad ska vi tänka oss för läcker frisyr idag då? Du kommer om 30 år stå och baxa pungar hela dagen. Men säg god dag, goda fru Raske Röske. God dag, goda handlaren. Vad får det lov att vara idag då? Ett skålpund ister, tack. Ska det vara färskt eller härsket? Antisimex! Tänker loggan på firmabilarna. Antisimex. Från vägg till tallrik. Tamponger och tops. Någon hamster ibland. Vi välkomnar skiten vi får i vår hand. Plötsligt möter ni en postkassörske zombie bakom fotbollsplanen. Konferensanläggningen! Tänk dig att du är 65 år. Du har arbetat som servitris sedan du var 16. Och det här är din allra sista kväll på jobbet. Jag vill skiljas! Som kulturarbetare så får man ju ställa upp på både det ena och det andra. Det har ju blivit mycket svårare för mig att kissa nu. Kan det ha blivit någon slags stenar i urinröret? Aldrig sitter ni bättre för. Ärmarna rör sig som en skottspol. Ser du om det är en 50? Jag jobbar ju med streamlining consulting mot life science-sektorn inom medical-branschen. Och du då? Var hittar man dig? Ja, jag städar toaletter på SJ. I kuddhörnan kan ingen höra dig skrika.